Det är en intervju med förre indeltesoldaten Johan Dahl. Han avancerade så småningom till korporal, denne man. Jag vill fråga dig, Dahl, vilket år skrev du på detta kontraktet som gjorde dig till soldat för Rotendalen i Arvika socken? Ja, det var väl 1901. Det var 1901. Hur gammal var du då? Jag var 19 år. 19 år, ja. Vad var det som gjorde att du tog det där steget som gjorde att du blev soldat? Jo, jag tänkte det var detsamma och göra så emot det exerade beväring, för jag fick väl några kronor för gjort tjänta på det. Och det blev så. Ja. Som jag har trott mig kunde förstå så hade du redan då en egendom, så du hade inte något behov av något soldatboställe. Vilken ersättning fick du då i kompensation för detta? Jag fick 160 kronor om året. Var det hela lönen där så som soldat? Hela lönen för mig. Och hur länge ungefär dröjde det innan den där lönen höjdes? Ja, det var nog en 4 år, tänker jag. Som det gick upp till 200. Och 200, det var alltså toppen? Det var hela lönen för året där. Ja. Du gifte dig sedan då du blivit soldat förstås, för att då var du inte mer 19 år. Hur gammal var du när du gifte dig? Jag var väl omkring 30 år var det efter. Jaha. Blev det någon förändring ekonomiskt sett bättre sedan du blivit gift? Ja, det var det inte att börja med. Och det var svåra tider då, så det var inte gött då. Men till slut så bättre dessa. Jag kom till och när far och mor dog så blev jag vid stället som vi hade. Och rätt vad det var så sålde jag det och köpte i Skärmnäs en egendom. Och den var stor. Jag kunde nästan inte örka med en så brukar, för jag hade det att ha 2 hästar. Och vi hade en 8 kor och så. Så då började det på och bli lite bättre. Vi fick ju sälja både mjölk och allt med smör och kött då. Men så till slut så sålde jag där. Och jag fick att upp lite, så jag började på och för det var en bra egendom, bra med skog och en red egendom bara. Men jag hörde inte med, för jag började få ont i ett ben, så jag hörde inte med till att sköta om. Utan jag sålde där och så köpte ett litet ställe i Smådal. Västtunta heter det. Där var jag så länge nu till vi flyttade hit på pensionärshem i Mångskogen. Ja. Utav kronan fick du någon lönehöjning utav kronan sen du blev gift? Nej, det fick jag inte. Vi hade daglöning och totalt öre. När vi var på Trosnäs. Jaha, då hade ni 12 öre om dagen förutom grundlönen, om vi kallar det så alltså. Ja, det var lite skillnad mot vad det är i år. Ja, när du nu, hur kändes det nu första gången när du kom till gamla Trosnäs och fick se den där platsen där du årligen skulle komma och göra din tjänstgöring? Vi vet ju det att den tiden så var väl inte folk så där förfärligt mycket ut och reste, och du kanske aldrig förr hade sett Trosnäs och i varje fall inte sett ett sånt liv som det var där. Hur tyckte du det kändes då när du kom dit
och skulle visa upp dig första gången och du skulle då bli godkänd. Ja, det var... Jag lät med den gamle knekten till Karlstad, det är kapten, och skulle godkännas först. Och sen om några dagar så skulle vi till Trossnäs och få utrustning och resa iväg upp till Gävle. Och jag har aldrig åkt tåg förrän den gången när vi reste till Karlstad. Och jag lät att få i ordning där jag skulle ha stövlar, ett par stövlar och ett par marskor, kängor skulle han ha. Och så var det bäst att ha med sig några skjorta och kalsonger och så där och strumpor. Ja, där var i vägen upp det Trossnäs först och där fick vi utrustningen. Ja, jag avbryter dig då lite grann. Det är den där utrustningen som ni fick ut då. Det var naturligtvis inte en par, tre stora säckar som ni får i dagens läge. Ni fick ut er en uniform, där var väl modellerad blå. Och sedan så var det väl då en packning, en så kallad kalv. Och så var det ett gevär. Vi hade kommit så långt i tiden att ni hade väl Mauser. Vi hade Mauser, det skjuter med, men när vi fick Järmöta så skulle vi hem och då fick vi ett 8 mm gevär med oss. Så att hem hade ni en Remington 8 mm 67-89 års modell alltså. Ja, och något annat än gevär, där fanns det inte på infanteri väl då den tiden i frågan om vapen? Ja, det var Mauser-gevär som vi hade till skjutningar där. Ja, jag tänker på kulsprutor och sånt där, Det var inte strax, det var inte gevär. Hur länge dröjde det innan det kom till några kulsprutor? Och det var när vi kom till Karlstad så 1912 när det var som de hade kulbrutor. Jaha, och där var det där vattenkilde på ben där väl, det där tysk person. Jag vet inte, för jag var aldrig med på dessa kulbrutor, det var ett kulbrutkompani som sköt om. Ja, just det. Ja. Och den där utrustningen som du då fick ut och skulle ha med hem, fick du förvara den själv i mellanmötena? Ja, det fick jag göra. Det var rock och växer modell E och så är mössa och plåt och flym och bantlär de kallar det som är bajonetten till 8 mm gevär skulle vara med. Ja, det var alltihop där. Det var allt ni hade med er hem, ja. Och så packningar förstås. Ja, det är kalven och detta hade vi med. Kalven skulle vara med i alla öden och äventyr, ja. Nå, när du nu börjar 1901, hur lång var den där årliga tjänstgöringen då? Ja, det var 21 dagar med 31 dagar med in- och utryckning. Ja, men det blev höjning på det efterhand väl? Ja, det var 31 dagar vi hade regimentsmöta till det. Och ja, så det var det där gamla sortens regimentsmöte alltså som kom omedelbart efter rekryternas sommartjänstgöring. Då hade ni er möte samtidigt, ja. Ja, nu var det ju så att 1901, alltså just det året då du började så som soldat, då beslutade ju också riksdagen att indelningsverket skulle upphöra. Hur inverkade det här för de indelte soldaterna? Var det någon verkan utav det beslutet? Ja, det är inte något särskilt, utan när vi var inne på möta så skulle det vara en trapp. Så soldaterna och så vi var med i exercisen liksom de andra. Jaha, så ni
alla indelte soldater som så ville och som var tjänstedugliga, de fick fortsätta alltså så länge de kunde. Ja, jag var i 43 år, ja, på regementet. Och det vet jag inte. Ja, ja. Det var nog bra förstås, för jag var med i hemvärnet också då. Och det var åtskilligt som passade in där. Det förstår jag att det var en väldig nytta. Ja, du hade 43 tjänsteår. Och hur kom det sig att du blev kvar så länge i tjänst? Ja, det var på det viset att jag hade inlagt om avsked. Men jag fick inte avsked för bara det var orostider och så där. 1905 så var jag med då emot Norge. Och sen så alltså var det 1909 så var det storstrejken. Och då skulle den vara ute. Och så var det Västnamer också. Ja, det var det ansågs att de hade så stort behov av soldaterna så de fick inte avsked annat än i yttersta nödfall alltså. Ja, egentligen den längsta tiden, ja det kan väl hända att inte det var längsta tiden, men en stor del av tiden gjorde du på gamla Trossnäs fält alltså. Vill du berätta lite grann om hur det gick till på de där regementsmötena när ni då? Ja, för det första, hur kom ni till Trossnäs och därifrån och så där vidare? Och vad gjorde ni då efter hand som när ni kom in dit och blev grupperade då och så där vidare? Kan du berätta lite grann om det i stort? Ja, det var när vi kom in till regementerna där första året så var jag i Gävle, jag för. Och så jag var inte på Trossnäs. Men andra år jag kom på regementsmöte så kom jag på Trossnäs. Och det var allt som konstigt tyckte jag. För i Gävle hade vi järnsängar och låg i. När vi kom på Trossnäs så var det bara bressor så utspredda utslag. Och så var det brer emellan hör och en. Och vi fick ligga där första året, men andra året så ja, man fick vi sängar och ligga i. Så det var bättre. Och maten den var flinternas vidare och skrytet åt att börja med, för när klockan var 6 om morgonen så var det en halvtrapp som var avdelad att jag kom upp med kaffe, och då hade de sådana där kaffekettlar som de har kokat kött i och tog och där. Det var väl kanske en hel del, inte riktigt rent gjort. Och de hade kaffe i den här kettlar och kom upp med och så sätter de ner den och då fick en gå dit och ta sig kaffe. En fick en av den mugg och så fick en bulle och två socker om kväll som jag skulle ha till detta om öronen. Ja, sen alltså blev det bättre för vi fick sängar och ligga då året därpå. Och så var det en mathall nere att alltså, man fick komma gå dit och äta. Men det var inte när det var samling var inte annan än bara ett tak över uppstört. Och ja, men det gick att. Så du har inte varit med om den tiden då varje soldat fick laga sin mat själv, utan det var kockor alltså som skötte om mathållningen när du började? Ja, det var det. Det var ett kok nere matsalen som hade på koka. Jag minns att jag kom ner en gång dit till kyrka. Regementet skulle ut på en liten manöver och jag fick inte komma med på den här delen, utan jag blev kommenderad till kyrka. Och vi var flera knäckter som var där och koka mat. Och där ibland så var det en som heter Mill ifrån Östmark. Han var med och då har han
drog sig i vägen till Karlstad och köpte brännvinan en gång. Och så var det en som heter Molin från Nordmarka. Han har gärna ville skicka äter lite anåg, men så Mill har inte tagit om för hon. Och då var det sig inte bättre, utan det låg dessutom. Vi hade en liten bo som vi låg i vid Kåkarna. Och då råkte Mill Molin där och han sätter ut den och smälte han inte upp Mill. För detta hade han inte annat tagit om. Så han reste och låg upp i kompania på något ställe om natta. Och så kom alla mörarna. Han hade i tre lådor som han hade stuckit under sängen och där hade han hänglås för. Och hur det var så ville Molina att vi skulle se det han har i den här kista. Då hade han 2 liter brännvin där och så var han där hört. Han var inte säker när han där fulen var med när han hört hon. Och vi beslöt att de skulle ta, de låste upp och tog den ena liten och drog tur. Och sen så tog de den andra åg. De höll på hela natten. Men jag ville inte värna med dem. Nu får jag ta det gärna, säger jag. Låt sittna om. Och morgonen alltså var en som heter Ring ifrån Boda och jag nere i Koko där och koka kaffe och välling som vi skulle ha. Då kommer Mill och han var inne och tog en till dessa pötan. Det var vatten i dem då. Och kom ner och frågade: vill ni ha en kask på ekosjön? Ja, det har du det, sa vi. Ja, då sa han. Då kommer myggor och sa att jag har kaffe och så ska jag hälla i sån. Ja, han tog sen en mugga låg och tog flera. Ja, då sa han det att nu ska jag hälla i riktigt sån. Så där i kärnorsan. Ja, vi smakar på. Ja, jag tog mig nog inte i och sa han, för det smakar inte. Ja, han tog ni mer vatten. Och då svor han och tog pötten. Detta ska bli bra, sa han. Och tog pötten och reste bort denna boa som vi låg i. Och fick fram den andra pötten och stod där i dörrhål och tog sig en sup av det. Det var vatten och då drog han den i väggen som är så det prisade han ryck. Och sen så vart han att rasen på oss. Ja, du talar om Mill hette han. Han var länge i tjänst han också. Det var en sån där spektakelmakare. Var det inte en lång smal karl detta? Ja, och jag kommer ihåg den när jag var beväring en gång i tiden. Ja, ja, excisen, det var det förstås. Det var väl som jag kan förstå åt gamla skrifter och så där vidare, så var det väl för det första en massa långa marscher och så var det väl formeringar, noggrannhet i alltså formering på bred front, använder i dubbelkolonn, använder i väl mycket och så där. Det var när han stod uppställde på 2 led, så var det efter indelning av rotor, så var det när det gjorde vänster om, så var det 4 led. Och så ja. Likaså när det gjorde höger om, ja. Så var det 4 led, för då skulle de röka upp. De som hade jämnt fick röka upp till vänster om den som hade udda. Ja, just det. Jag kommer ihåg det där, för att när jag gjorde rekrytning en gång i tiden så hade vi det samma ungefär halva sommaren. Och då skulle ju säga udda jämnt, udda jämnt, udda jämnt. Det där gjorde vi ju om till svalten jämnt. Men det gick ju lika bra bara vi höll reda på vilken som var det eller det. Ja, Trostnäs, det var ju alltså den gamla fredliga tiden kan vi säga. Så att det var väl inte så där.
Det var inga krigsmoln som hängde över huvudet på er precis i början i vart fall. Men så kom jag, just det, så kom 1905. Då var du hemifrån ifrån Gävle gött och väl, och då var vi på Trostnäs. Och då var det order att du skulle med också första årsloppet Charlottenbergstrakten, eller hur? Jag var borta i tre månader i ett kyr då. Det var jag, ja. Det var att, liksom lite spännande, men det gick att, jo, det var när vi kom hem till en marsch på Trostnäs natt och kväll, så när vi kom upp till kompania så kom kapten och talade om att regementet ska vara i ordning och åka stund som helst och rycka ut till gränsen, ja, till Esvalla då, för där stod ett tåg i ordning där som skulle ta oss med. Och vi fick inte ta då oss några kläder, utan vi skulle vara fullklädda och ha ränsel på ryggen och geväret skulle vi ha. Så vi fick inte lägga ner där på några ställen där vi skulle ha väret till reste och stryka i vägen med detsamma. Men det knall och gick, jag la mig att jag och tog Kajsa på armen och sömnade. Mm. Vi kallade vi Kajsa. Ja, jag minns detta namn. Det är nog ett gammalt klassiskt namn, ja. Ja, när ni nu kom dit upp så småningom till Charlottenberg. Du säger det att det var rätt spännande det där. Det var ju väl så att det kunde ha gått så att Sverige och Norge råkade i luven på varandra när som helst. Det var ingen som visste någonting om hur det skulle bli. Kände ni det så där kritiskt också, så ni var lite halvt förskräckta för det där, eller hur tog ni detta, ni soldater? Ja, det var lite konstigt, för en del sång och en del till och med gråt. Men det var för inte något, det gick, det var inte något test. Det var en knäckt ifrån Brönske, en östra Brönske som angret så väldigt den, så det var väldigt då, och tyckte det var bedrövligt. Men det var inte farligt, jag hade en cykel jag som har åkt på ner till Edane till station där som jag satte in. Och jag skrivde hem till en granne, till far, som talade om att cykel är, och ta reda på den skrivde jag, för ifall jag inte kommer tillbaka så kan du ta reda på den och sälja den och far på några kronor för honom. För vi fick inte, ja, det var det jag var tänkt att säga nu. Kan du komma ihåg när det fanns väl inte, det var väl inte bara allvarliga episoder där borta vid gränsen, utan det kanske var en del som piggade upp tillvaron också. Det var väl någon djupingre i lag med er soldater som inte precis var värre förskräckt, utan de fann på sin upptåg. Det var till exempel en knäck som heter Schlett uppifrån Nordmarka. Den var inte rädd för några klagan. Det var på det viset att det var inte gött att få tag på några kaffe på svenska sida, för det var så med folk. Och på norska sida så var det lite väl bra. Och Slätan sträck över på norska sida, han hade den svenska uniformen på sig. Och det del på tågen där, han kom en gång och gick, och då var det husrå. Så vägen gick efter, och så var det en gärdsgård på andra sidan, så kom det tre norskar och skulle ta honom där, och han blev oven stört och skygg, och ställde ryggen emot väggen, och sen alltså, när de kom och skulle ta honom så valkade han ner dem alla tre, och sen gick han tillbaka över gränsen. Jag tyckte att det var urskilt, så han gick i vändning till över gränsen och gick om en stöge där, såg han ni satt in och drack kaffe. Jag tänkte han det, att nu ska han fresta och in och få sig en kappa nog.
Och det var utom en källare rätt mitt före dörren där eller fönstret. Och när han kom dit kom det tre stycken och skulle ta honom. Och de tog upp källardörren och skulle sticka in en ner och ta honom till fånga. Men lätt han fick tag i naken på två torm och slog ihop huvudet så de sak ihop och så tog han den tredje då och slängde in i källaren och så kostade han de andra två äter inne och så stängde han dörren och reste över till svenska. Då kom, vi hade en sträng chef där, det var Västran hette, major Väster. Han grunnade, där kom klagomål ifrån Örskan att det hade varit någon över och brorade illa ut. Och det var ingen som väste norrklag. Men Väster han grunnade på att det var slätt. Så han blev inkallad till majorn där och förhör. Ja, han nekte inte något att han sa det här sanningen att jag var överklagen. Men ja, då lät det bli att göra sådana mer, sa han, för det är inte bra, sa han. Men för alla pojkarna jag har så som där du är, sa han, så skulle jag vara glad, jag sa. Ja, det var en äkta svensk, det han, det var inte en mot tio, men i alla fall en mot tre, det klarar han ju utå. Fint, ja, du talar på det, att det var inte bara 1905 det gick ju över utan svärdslag, och det var ju kanske väl det. Ni stora mängden människor, vad hade ni för uppfattning om att vad det kom an på att det den gången gick lyckligt och inte blev krig mellan Sverige och Norge? Ja, det tror jag var Oskar II som hjälpas den gången ifrån krig. För han ville inte det skulle bli igen. Gjorde för allt han kunde för att och grejer så där inte blev något. Men Gustav V han ville nog att det skulle börja han och krig. Men så han fick nog, de sa att jag vet inte, men att han fick 5 dagars arrest för det att han yttrade sig så. Ja, så det skulle då måste det vara farans Oskar II som kunde avkunna den domen gärna. För någon annan var väl inte pliktig till det. Ja, du talar på andra kommenderingar också. Det fanns kommenderingar vid exempelvis storstrejken 1909. Det var ju vanligt den tiden att då det var arbetskonflikter och så där vidare, då fick militären ligga i beredskap och de fick också rycka ut. Det var ju inte så förfärligt lyckligt det där. Men hur kändes det när du skulle ut på sådana kommenderingar? Ja, det var inte några vidare. Jag minns att 1909 när storkriget bröt ut, vi hade en granne till mig var knäckt, det var Florfältet. Och vi fick mobiliseringsorder på kvällen när klockan var 11. Och vi skulle inställas på Trossnäs i Västtid. Och det var i slott Anna, så jag hade med hö i ordning som jag skulle köra in dagen därpå, men det var bara till att packa där strax och ge sig vägen och gå uppifrån Mångskogen och ner till Edane. Vi gick när klockan var, ja, var för 2:30 om morgonen när vi gick. Och kom ner till, vi skulle vara första tåget ifrån Edane och ner till Hesvalla. Och när vi kom dit, så ja, vi kom till rätt, så vi kom till tåget, så vi åkte till Kiel. Men när vi kom till Kiel så var det inget tåg som gick till Hesvalla, så vi kunde komma till Trollsnäs på bestämd tid.
utan vi beslöt oss för att gå ifrån Kilo till Trosnäs. Då har vi redan gått en par mil förut. Och nu blir det 2 mil till alltså ifrån Kil till Trosnäs. Ja, då blev det så. När vi kom till Trosnäs så var det 2 kompanier som var uppställda där som skulle iväg till Förshaga. Och vi skulle vara med där och då fick de lite rast. Men när vi fick ut gevär och ränslor och grejer. Och så drog vi vägen, då fick vi gå ifrån Trosnäs upp till Kil och över Apportin och ända till Förshaga. Och inte ha fått varken vatten eller nögar och slag på hela dagen ifrån där klockan var halv tre på morgonen när vi reste. Och utslitna var vi förstås så gå inför vi hade gått en 8 mil den dagen. Ja, det förstår vi att det var inte något lätt liv. När ni nu kom till Förshaga, det var storstrejk då. Ni skulle tjänstgöra som någon sorts bevakningstrupp där alltså. Ja, när vi kom dit och det var regnväder så det var väldigt blött och mörkt både när vi kom dit och ut på kväll och då mötte vi en stor hop som skrek mördare på oss. Och det var inte något vidare fint mottagande vi fick. Men vi fick gå till bort till pappersbruket där och det var det fabriker som vi fick ligga på golvet. Där jag hade halm där som vi fick ligga på. Och sen var vi där, jag har varit avdelad. Den första som var avdelad är till Vakbö järnvägsbroar. Jag fick gå där och passa för det var så inte det skulle spränga broar. Och jag var den första jag skulle gå där och det var om natten. Eller så hade jag fritt om dagen. Då mötte jag en där med broar. Och frågade om jag har skarpladdade gevär. Ja, det har alltså jag. Ja, här finns det också. Han tog upp en revolver till fäckaren med ena hånda och så fyllt med ammunition i andra hånda. Ja, det är bra det, sa jag. Jaha, han gjorde inget anfall eller något sånt där. Men vi förstår då i alla fall att det var rätt så allvarsamt det hela. Men det var ju tur att den där storstrejken den upplöstes väl också i fred så det blev väl aldrig några hårdare tag med blodsutgjutelse och så där vidare, eller hur? Nej, det var inte farligt men det var att en del tillbakland som var utskickad på detta kantande som fick smäller i huvudet i ögon så de var det blåmärke i ögat. Men inte för att det gick nu på mig, för jag gick där jag knallade. Men det var en gång som det kanske kan ha varit farligt för mig. För jag var, jag skulle nerat och se ju en brofäste. Då var jag nerat där och när jag kom ner i där så kom det en stor sten jämt om huvudet på mig och slog i vattnet. Men det var jag kvek upp och då har jag skrivit om jag har sett något. Ja, det är klart att jag skulle väl tänka mig att sån tjänstgöring vid sån där tillfälle den var väl kanske ännu obehagligare än en tjänstgöring vid en krigsfara. Därför att det var ju svenska medborgare som ni då fick rycka ut och bevaka. Alltså folk som låg i konflikter för att få lite bättre levnadsförhållanden. Vi ska väl tycka i alla fall det att det är väl att den tiden är slut i Sverige då militären användes för sånt ändamål, eller hur tycker du? Ja, nu är det rätt så bra med det, för nu har jag inte varit inkallad på jag tog ju avsked här för 10 år sedan
Men då var jag inte nöjd in kalla förut, inte. Annan när det var regimentsmöte. Ja, det blev väl en vändning på det där efter de där ådagskravallerna alltså. Och om inte jag minns fel så var väl det 1931. Och sen har det ju blivit så att det inte får bli några sådana där stridigheter vid löneuppgörelser, utan de tar det en annan väg. Nu har jag kanske pratat lite ensidigt med dig, Dahl, men nu är det ju så att i en soldatfamilj där finns det ju två huvudpersoner i allmänhet, eller fanns rättare sagt, och nu skulle jag faktiskt vilja att vi även skulle låta fru Dahl få komma med lite grann i bilden här. Eller på remsan ska vi kanske säga det. Varsågod fru Dahl och kom hit så ska vi ta och prata ett tag. Ja, jag antar det att det är väl inte alltid det alla gånger har varit var danser på rosor, även inte heller för en soldathustru. Och jag ska väl inte vara för näsvis och fråga hur du tänkte då du fick en soldat till make. Men du kanske tänker på någonting som kunde vara intressant i den här saken. Hör du, jag har hört att i din släkt fanns det också soldater, så du hade lite inblick i detta förut. Far var soldat. Och vad hette han? Lars Arn. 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 A-H-R-N. Arn. Vilken rote var det? Jag har uppe i Gräsmarka, Arneby. Jaha. Jaha, då hade du redan ifrån din barndom fått en hel del inblick i att hur det var när en medlem av familjen, och i detta fall fadern, var soldat. Så du var inte helt oförberedd på detta då du gifte dig med soldaten Arl heller. Och det var väl kanske bra att veta lite grann i förväg. Ja, det var så att den tyckte var roligt. Han kom hem och var så fin i den här uniformen. Den tyckte var roligt förstås. Ja, du fick se honom då han kom ifrån Trostnäs, och han var en stor grann kär, och det var naturligtvis så att alla flickor tittade på soldaterna för att de bröt lå på ett fint sätt emot folk i allmänhet. Och men det blev du som vann den där striden om soldaten Dahl i alla fall, så du blev i honom. Det var så att vi träffade så att det var så att vi... Vi fick väl tycka för varandra. Ja. Ja, sen så blev du en soldathustru. Och hur var det nu när soldaten gav sig iväg till sina årliga möten? Då fick du sköta hus och hem. Och det var många gånger ganska ansvarsfullt och arbetsamt. Hur många barn blev det i familjen? Sex barn, ja. Och ni hade jordbruk som skulle skötas. Tack för att det är jordbruket. Där fick du klämma i själv då, barnen blev större så fick de hjälpa till, ja. Jag har hans föräldrar. Och så hans föräldrar också, ja. Ja. Ja, han har berättat lite grann om hur det var 1905 då han fick iväg till gränsen mot Norge. Och hur tyckte du det var nu när han skulle iväg på det där upptåget och ingen visste hur det skulle gå? Det var bekymmersamt. Jag var ensamma med två gamla då. Och så kunde de på jordbruket. Men jag var frisk och stark. Det gick sin jämna gång. Det gick sin jämna gång, ja. Och kanske att du hade någon... annan soldathustru i närheten som ni kunde prata sinsemella också och utbyta era tankar med. Jo, florfältet. Jaha. Och hur det var så hade väl än den ena än den andra hört lite grann någon rad ifrån sin soldat, och så fick ni berätta för varandra då, ja. Vi var till varandra varje dag. Jaha. Ja, varje dag, ja. Ja.
Men det kändes väl i alla fall gott när det där löstes utan krig och då har du kommit hem igen. Det var roligt. Ja, nu ska vi väl ta och plåga Dahl lite grann igen ett tag så att han inte får slöa till som det heter på militärspråk. Jag ska ta flytta mig lite närmare så där. Ja, nu kan vi kanske flytta oss fram till den 4 augusti 1914. Då utbröt ju första världskriget. Då var ju du fortfarande i din bästa mannakraft. Fick du tjänstgöra som soldat fortfarande då, eller som du då var korporal för bevakningsuppgifter, eller fick du kanske lindrigare uppgifter? Jag blev inkallad. Jag fick inkallad till Karlstad. Och där fick en mer utbildning till väl. Vi hade en löjtnant som var alltså sträng, så det var väldigt det, och han skällde på som inte det gick som han tyckte. Han hette, ja, jag kommer inte ihåg. Ja, så att ni var strängt hållna och fick, ni körde hårt med er där. Och så då var du väl, var du plutonchef eller plutonchef ställföreträdare kanske? Truppchef. Och jag åkte i vägen. Ja, 1909 var det. Var det inte det? Det är frågan nu. 1914 var det kriget börjat. 1909 var storstrejk. 1914. Du, vi ska ta och beskriva lite grann för sena tiders barn om de där formeringarna på det militära. Ja, för det första var det regemente och så var det väl bataljoner som det är nu. Ja, det var det. Tre bataljoner. Tre bataljoner. Hur många kompanier var det på en bataljon? Det var fyra. Det var fyra kompanier. Sen var det just hur var detta kompani indelat. Det var kanske samma mening som det är nu, men det var andra benämningar på det den tiden. Tre plutoner. Tre plutoner. Och en pluton, vad var det för underavdelningar där? Ja, det var en det var en underofficer som hade var plutonchef. Och det var tre plutoner. Det var en löjtnant som hade första. Och en, ja, sen alltså var det sergeant som hade de andra. Jaha. En sån där pluton, det var inte som det heter idag att det fanns grupper där, utan det var något annat, någon annan benämning på det. Du talade på tropper, alltså det var fortfarande då väl. I en sån där tropp, hur mycket folk var det i den? Ja, det var en tropp, det var ungefär en, det skulle vara en 30 man. En 30 man, det blir ungefär som det är i en pluton idag det. Så att det var en heltropp. Sen fanns det väl halvtropper också då? Var det där? Det var delar på meten där, så det var halvparten av troppen var halvtroppen. Jaha, just ja. Ja. Ja, du fick då sedan ut på bevakningsuppgifter. Det var väl att bevaka broar och så där vidare. Det var det, ja. Ja, sedan du har ju tjänstgjort i så förfärligt många år, i det sista åren så din tjänstgöring, då hade du väl kanske mer som vi skulle kunna kalla garnitionstjänstgöring. Det var väl så med de kvarvarande gamla soldaterna. Vill du berätta lite grann ifrån den där tiden vad ni gjorde då när ni var inne varje år? Ja, det var varje handare vi hade. Vi blev tillställda till att köra. Med hästar som de hade där vid regementet och var uppe i skogen och köra. Och jag minns att det var en som hette Sjöberg uppe ifrån Sunnetrakten. Han ville inte köra på villkör, för han ville inte, han tyckte inte om det, och hälsade bara flenter de bästa timmerkörer de hade uppe i Sunne. Men han skulle sela på en häst då.
Han var så rädd för hästarna. Han vände sig hela åket. Och den här stallknikten som sköt om stallen var lite på att hjälpa honom. Han fick att ut hästen. Och då var det en gödselspridare som stod bak på gärdet där de skulle köra bort, köra ut gödsel med denna. Ja. Och detta var en gödselspridare, det var konstigt det. Han, jag vet inte, det var en snabbdritare, sa han. Ja, ja. Men detta är farligt, sa han, om vi sätter hästen före han skener, sa han. Hur ska vi då göra? Vi tar och sätter med huvud inåt Lasse, sa han. Jag skäker han och sätter på. Så han går han framåt, så det är inte det farligt, sa han. Men baklänges kan han inte gå, sa han. Nej. Ja, jag ska vänta här, sa han, så ska jag vända och fråga. Majorn gick bort i vägen där, skulle han bara...